Jag har ett äppelträd och här nu ska vi titta på att antalet äpplen ökar med lika många procent varje år. Och förändringsfaktor då, för det behöver vi för att räkna den här uppgiften, det är ju då nya värdet genom gamla värdet. Sådär, och nya värdet, det tittar vi på efter ett år. Det gamla värdet är 30 och det nya är 35. Så 35 genom 30. Sådär. Så kan vi sudda lite grann där. Sen sätter vi lika med 35 genom 30. Det är 7 sjättedelar. Vi kan slå det på miniräknaren eftersom att vi får ju använda den. Det är 7 stycken sjättedelar. 7 sjättedelar som är ungefär detsamma som 1,16667. Sådär. Här kan man ju sen då antingen gå vidare genom att använda decimaltalet eller att använda bråktalet här. För båda står ju för förändringsfaktorn. Och det vi då gör det är att vi tar då och ser hur många äpplen finns det efter ytterligare 9 år. Så kan vi ta här 35. 35 och multiplicera med förändringsfaktorn 1,1667 upphöjt till 9. Och då kan vi slå det här på miniräknaren. 35 gånger 1,1667 upphöjt till 9. Så får vi det till ungefär 140 träd. 140 stycken äpplen var det. Så det andra sättet att räkna det är att använda de här 7 sjättedelarna. Det tycker jag är lite snyggare sätt kanske. Då skriver jag 7 genom 6 upphöjt till 9. Och då ska jag få samma svar. 35 gånger parentes 7 delat med 6 slutparentes upphöjt till 9. Och då får jag det till 140,15. Det blir ju också samma svar naturligtvis. 140 stycken. Så svar. Efter ytterligare 9 år finns då 140 stycken äpplen.